Finns det ens ett galleri? Eller har jag råkat ut för värsta bluffen? Om 3 dagar ska jag packa in allt det här i min lilla bil och köra 200 mil till Schweiz där jag ska ställa ut min konst för första gången utomlands. Problemet är bara att jag har fortfarande så svårt att tro att det här verkligen är sant. Allt började här inne på Schweizeriet i Hudiksvall för lite drygt ett år sedan. Av en osannolik slump mötte jag en schweizisk gallerist som var på genomresa i Sverige. Från Schweiz till Vasa i Finland och råkade passera förbi Hudiksvall vid lunchtid. Och svängde in och hittade då ett schweizeri. Kommer man från Schweiz och ser den här skylten, då måste man ju kanske gå in och kolla. Grejen var att där inne stod jag och hängde min allra första utställning. Han kom fram till mig och frågade om det var jag som var konstnären i fråga. Jag tror att jag lyckades få fram ett ja. Sen frågade han om han fick köpa en tavla. Och det fick han ju, såklart. Vi pratade en liten stund och sen åkte han vidare och jag hängde klart utställningen. Sen gick det några månader och jag märkte att han gillade alla konstbilder jag la upp i sociala medier. Och plötsligt en dag fick jag ett DM från galleristen som frågade om jag var intresserad av att ställa ut på hans galleri utanför Zürich sommaren 2026. Och jag svarade ja, utan att tänka efter. Sen började frågorna hopa sig, så efter någon vecka så svarade jag igen och frågade: hur många tavlor har du tänkt att jag ska ta med ungefär? 30 tavlor vore bra. Så sen dess har jag målat, prokrastinerat, målat, ångrat mig, prokrastinerat lite till. Och nu har jag 30 tavlor. Men frågan är bara, är det här sant eller har jag råkat ut för värsta bluffen? Finns det ens ett galleri? Häng med på den här osannolika konstresan så får ni se. Det är overkligt. Det här är första gången jag har samlat alla tavlor på en och samma plats och inser hur mycket 30 plus tavlor faktiskt är. Det var fram med bubbelplast och börja jobba, antar jag. Då är det bara de här stora tavlorna kvar. Så, 34 tavlor packade. Nu är det bara att försöka få in allt i bilen. Nu är alla tavlor i hissen i alla fall. Allt fick plats. Nästa gång har jag 40 tavlor med mig. Utan problem. Nu ska jag gå upp och packa ihop min resväska och sen går jag och lägger mig. Och imorgon, då påbörjas den 200 mil långa resan till Schweiz. God morgon. Lite trögstartat idag. Idag påbörjas den 200 mil långa resan till Schweiz. Men jag kan fortfarande inte släppa tanken att tänk om det inte finns något galleri. Tänk om jag har blivit blåst liksom. Nu ska jag i alla fall packa ner det sista i resväskan och sen ge mig av mot Malmö som blir första nattstoppet. Hej då! Vi ses på fredag. Då ska jag ta Fakirflyget klockan 06. Då börjar resan. Äntligen på väg. Åh nej, nu tror bilen att ryggan är en person. Så. Allt börjar liksom kännas lite mera verkligt nu när man faktiskt är på väg. Men ju mer jag tänker på det här, desto mer osannolikt känns det. Trots att jag har på målat för den här utställningen i över ett år, så han kommer säkert höra av sig och säga att det blir ingenting. Den känslan har jag haft. Så jag har inte varit så nervös egentligen heller, för att jag har tänkt att det här är ju för bra för att vara sant. Men nu är ju programmet tryggt. Och jag är bokstavligen talat på väg. Sen kan det ju sluta med att jag inte säljer en enda tavla, att det inte kommer några besökare. Vad som helst kan ju hända. Den här resan är liksom över först när den är över på något sätt. Nu tar jag i alla fall mil för mil och dag för dag här. Sen får vi se. Det där var den här högat. En rävunge klarade sig. Nu får vi se hur det gick för tavlorna här bak. En jäkla tvärnit det blev.
Äntligen framme i Malmö. Nu ska jag sova. Ses imorgon. Godnatt. Hej. Nu lämnar jag hotellet i Malmö och kör vidare mot Hannover i Tyskland där jag ska sova i natt. Då lämnar jag ett regnigt Malmö. Jag lärde mig måla genom att inte måla. Det låter konstigt, men jag ska förklara. Nej, jag måste. Egentligen har jag väl målat det hela mitt liv, men jag har aldrig känt att jag har varit bra på det. Så jag skrev låtar och blev artist istället. Men för 10 år sedan började jag jobba heltid med foto, film och grafisk formgivning. Då har jag tagit mig från Malmö via Öresundsbron, Köpenhamn och sen över Stora Bältbron. Och nu är jag och laddar då i Nyborg. Och när jag hittade en låda med oljefärger i källaren för några år sedan och testade att måla igen efter ett långt uppehåll, då hade någonting hänt. Plötsligt fanns det liksom liv i målningarna. Jag har precis laddat här i Åberå, tror jag att det hette. Jag tror att åren av att jobba 40 timmar i veckan med bild i olika form, foto, video, grafik, hade utvecklat mitt bildsinne. Då har jag tagit mig över gränsen till Tyskland. Nu förstod jag instinktivt hur ljus sprider sig, hur skuggor faller, bildkomposition och så vidare. Och när väl det fanns på plats, då kunde jag ägna mitt målande åt att berätta istället. Precis som i mina låtar, istället för att tänka på tekniken. Så jag hävdar att jag lärde mig att måla genom att inte måla. Jag ska ta mig ett dopp. Ses imorgon. God morgon från Hannover. Jag bokade ingen frukost på det här hotellet. Men till min stora glädje såg jag nu att det finns en kaffe macapär. Det visar sig att jag typ hade en minibalkong här också. Så jag kan faktiskt sitta ute lite grann. Minibalkong. Det är ett fönster. Glaset halvfullt och halvtomt. Jag vaknade tydligen på halvfullt-sidan idag. Fan ska jag? Ja, jag ska till Schweiz. Men först ska jag till Stuttgart. Jag måste träna på tyskan. Och sen har jag bara någon timme kvar till galleriet morgonen därpå. Men det kommer bli typ 5 timmars körning idag också. Exklusive laddstopp. Bilen står i alla fall kvar. Shortsväder idag kan jag säga. Ska vi se. Det är väldigt vackert i Tyskland alltså. Det kan nästan upplevas som ett Sverige i stor format. Bitvis påminner det rätt mycket om Sverige, men samtidigt är allt mycket större. Vägarna är bredare, åkrarna, fälten är vidare. Jag tycker himlen är lite mer dramatisk. Och när den är blå är den lite blåare. Nu tog det stopp här på Autobahn 7. Hoppas jag hittar en schnitzel. Schnitzel blev det. Jag tog det de rekommenderade, men jag valde bort svampstuvning. Det kanske var fel. Har ni någon annan sås? Och då sa de något ord som jag inte riktigt hörde. Så jag sa, det blir bra. Curry ketchup, sånt som man har på currywurst. Återstår att se. Själva schnitzeln får höga betyg. Pommesarna var väldigt goda också. Men att ha curry ketchup till, det gör jag inte om. Det var inte fel, men det jag lärde mig av det här var följ rekommendationen. Då åker jag vidare från laddstopp 1 och också det enda laddstoppet idag. En fransk balkong kan man inte stå på, men det kan man på den här balkongen. Så jag har en spansk balkong. Det var inte dumt. Imorgon då ska jag möta upp galleristen klockan 10 i närheten av gränsen till Schweiz. Och han kommer åka genom tullen med mig ifall att jag blir stoppad så att han kan hjälpa till lite med tyskan och så vidare. Otroligt snällt. Ses imorgon.
Då lämnar jag hotellet i Stuttgart. Det verkar som att alla tavlor är kvar. Efter 3 dagars körande så var dagen äntligen här. Om en timme ungefär ska jag möta upp galleristen nära gränsen till Schweiz. Jag hoppas på det bästa och förbereder mig på det värsta som Tegnell lärde oss en gång i tiden. Riktigt nervös nu. Är det här sant eller har jag råkat ut för värsta bluffen? Finns det ens ett galleri? Jag tror att jag ser honom. Wow. Hello! Long trip, huh? Long trip. Pascal, hello. Nice to see you. Let's have a coffee. Yes. Nu börjar det här kännas verkligt på riktigt. Jag mötte precis upp Andreas, galleristen. Och vi tog en kopp kaffe där på rastplatsen där vi möttes. Och nu är vi på väg mot Elsau i Zürich, där galleriet ligger. Nu är vi i Schweiz och det gick ju hur smidigt som helst att ta sig över gränsen. Nu kör vi mot galleriet som ligger ungefär en halvtimme bort. Nu är vi framme, här är det. Wow, Welcome. thank you. And this is our culture room, so the space for you, the artists. So your name will be here later as well. How many years have you had this gallery? 12 years now. 12 years. Yeah. And you can decide which one you want to have here. And Yes. there's a lot of space in the other building. Beautiful place. Yeah, I think you put it here. Oscar. Nu har jag bjudits på en otrolig lunch här i den privata bostaden. Jag kände att det var lite fräckt att filma. Nu ska jag installera mig i rummet och sen då är det dags att börja tömma bilen på konst också. This is oil and cotton. Put it on Instagram, that this one. I think that one is the best for Instagram. Yeah, really nice. Yeah. Nu får det räcka för idag. Och vilken dag! Det fanns ju ett galleri och en otroligt trevlig gallerist, Andreas och hans fru och hela gänget här på Imten. Vilket välkomnande, över alla förväntningar. Men nu börjar ju nästa funderingar. Kommer det komma folk? Kommer någon köpa någonting? Eller får jag packa bilen igen och åka hem med alla tavlor? Ses imorgon. Vi hann i stort sett bygga klart hela utställningen igår. Så idag har det mest varit lite This is oil. Let's go up. finjusteringar och uppmärkning. Jag har satt upp sådana små nummerlappar. Och så finns det en prislista då. Vi har också bestämt priser för alla tavlor. Coffee. Sen åkte jag och Andreas ut på ett litet äventyr. Sen åkte vi och käkade lunch idag. They use the milk serum. Det här var supergott. Wow, it looks very nice. Jättetrevligt och väldigt gott också. Jag sitter här i Äppellunden och försöker smälta den här dagen. Alltså, jag tyckte det här var romantiskt, men jag måste fasiken gå. Det är myror exakt överallt. Jag tror att, herregud, kliar exakt överallt. Jag måste ta en dusch. Nu åker jag bara med och ser vart det här landar. Men det känns ändå tryggt att Alva kommer imorgon, min fru. Imorgon är det vernissage. Undrar hur det kommer gå. Hej! Nu är det här liksom på riktigt. Det är typ 10 minuter kvar tills vernissaget öppnar. Och jag har precis bytt om och är på väg ner nu. Nu gör vi det här. Förutom min utställning så är det också Linda och Petra som ställer ut under de här dagarna. Så att vi är 3 konstnärer. Jag tycker det är så roligt när det är liksom 3 så olika typer av konst samlade på samma plats. Hello. I will just put this. Hello. Oh, this one. You bought the red one? Ja, jag har alltså sålt min första tavla
Det känns ändå lite bra. Det är den här tavlan som såldes. Och det roliga var att galleristen Andreas, han hade ett resesällskap då när vi av en slump möttes i Hudiksvall. Och det var han som köpte den här tavlan. Jätteroligt. Nu är vernissagen över. Jag har sålt flera tavlor. Jag känner mig lättad och glad. Och det har varit en fantastisk dag och kväll här. Det kom 100 besökare. Det har lite svårt att greppa att det här är bara första dagen. Nu väntar 9 dagar till här. Det här är bara början på den här utställningen. Vilken grej alltså. Vilken resa att få vara med på. Och ha vernissage och utställning och säljer tavlor till schweizare. Det är overkligt. Det är kul. Godnatt. Vi har haft så himla mycket att göra. Galleristen Andreas har tagit med oss på äventyr efter äventyr. Så jag tänkte summera lite vad som har hänt sen sist. Jag hade lite konsert på lördagen. Jag blev alldeles dagvill också. Vi har varit och käkat middag i Winterthur. Vi har spenderat en hel dag i bergen där vi började med att åka kabinlift upp. Och sen promenerade vi ner det här fantastiska området. Vilken jäkla promenad. Appenzell tror jag det heter. Och igår tisdag då hade vi en hel dag i Zürich. Där vi åt oss igenom Zürich skulle jag nästan säga. Nu är myrorna här igen alltså. Och idag då blev det ännu en sån här resa. Men då var det jag och Alva som tog bilen till Bern, huvudstaden här i Schweiz. För att träffa svenska ambassaden. Kulturchefen där bjöd in oss på lunch. Jättetrevligt. Och vilken vacker stad. Det lilla vi hann se var ju fantastiskt. De har en flod som rinner genom och runt stan med helt klarblått vatten. Där folk då åker med floden. Man kan alltså åka mil efter mil. Bara lägga sig i vattnet och åka med. Vilket härligt sätt att transportera sin kropp. Va? Och nu är vi tillbaka i Elsau och har varit lite i utställningen och träffat lite besökare och sådär. Jag har sålt någon tavla om dagen. Det är fortfarande många kvar. Så det ska bli spännande att se vad som händer på finissagen. Det har varit lite som att vara med i en saga det här. När jag tänker tillbaka nu på hur jag satt i den här bilen för lite drygt 2 veckor sedan och brände de första milen och inte riktigt visste vad det här skulle leda till. När jag höll på att packa tavlorna. Kommer det få plats alltså? Det är ju hur mycket som helst. Och var osäker på om det ens finns det ens ett galleri. Eller har jag råkat ut för värsta bluffen? Då känns det här äventyret mer osannolikt än någonsin. En schweizisk gallerist glider in här, en nykläckt konstnär står och hänger sin första utställning på ett schweizeri i en liten hamnstad i södra Norrland. Det känns bara så här... Nu är det här liksom på riktigt. Oh, this one. You bought the red one? Ja, jag har alltså sålt min första tavla. Det känns ändå lite bra. Hur kan det här ha hänt mig? Finissagen har precis börjat. Vi får se hur det går idag då. Wow, very Swedish. Dat is smörgåstårta, Karl. Let's see. Så här fina brukar det inte vara. Spännande. Det har ju varit lite speciellt det här. Sista dagen av utställning. När jag var på väg hit så vågade jag inte ens tro att en tavla skulle gå. Så det känns liksom som en oerhörd bonus bara egentligen. Att människor vill betala 1000-lappar för mina tavlor. Det är fortsatt overkligt. Vilken grej. Då är det dags att börja packa bilen. Packa ihop de tavlor som jag ska ta med tillbaka till Sverige. Och fixa dem som ska levereras till konstköpare. And this is all. Sold. Då. Då har jag packat ihop allting här. Den här rackaren fick inte komma hem. Den köpte Andreas direkt. See you soon. Nu sitter man här i bilen igen med betydligt färre tavlor. Det slutade med att jag sålde 8 tavlor. Mest större tavlor, vilket är tacksamt nu på hemvägen. Det har varit lite som att vara med i en saga det här. Dels miljöerna och dels alla människor och karaktärer. Jag har haft samtal med arkitekter, konstvetare, konstsamlare, elektriker, städpersonal, snickare, grafiska formgivare, fotografer, konstnärer, arborister. Listan kan göras hur lång som helst egentligen. Det har varit helt jäkla otroligt i alla fall. Om man inte säger ja till saker och är öppen så kommer ingenting att hända.
säger man ja till saker och är öppen, då kan vad som helst hända. Det tar jag med mig av det här. En av många saker. Med det tror jag att jag säger hej för den här vloggen. Någonstans att ta vägen. Äntligen hemma.